Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons Kläder på Nasdagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Eh, ja, men vi är såklart jätteglada. Det är inte ofta man gör sådana här vändningar, men eh, vi tycker att vi gör en jättebra första period. Så, eh, om jag minns rätt så ligger vi under den ett, men vi, vi är väldigt nöjda med den och vi tycker att vi gör en, en ganska bra andra period också faktiskt. Lite oflyt här på något mål men det kommer jag jämna ut sig i slutändan. Men, eh, vi tycker vi gör en ganska bra match mot Örebro som vi har haft väldigt svårt mot. Sen är det väl kanske fram till vi gör andra mål i tredje så kanske vi inte har några riktigt heta chanser. Men när vi fick in tvåan där så fick vi, hade vi lite flyt och fick in eh, några puckar till där och sen är det jättekul att eh, ha en glödhet Kalle Östman i laget för tillfället som sätter dit puckarna för oss. Så vi är jätteglada att vinna här mot Örebro också, så det är inte ofta vi har gjort det. Så. En viktig seger för oss. Vi, vi åker härifrån med tre poäng och är jätteglada. Men jag tycker vi är inte riktigt så där hungriga som vi skulle vilja vara från start. Jag tycker Leksand är bättre än oss i första perioden definitivt. De, de åker med skridskor och Vinner mer närkamper än vad vi gör. Så att vi har 1-0 efter första. Det, det är ju kanske, speglar ju inte matchbilden tycker jag. Tycker vi är lite starkare i andra. Eh, vi, vi får lite energi av att vi dödar utvisningarna där. 4 mot 5 mot och 3 mot 5. Det tycker jag vi lyfter oss lite och, och några spelare visar vägen. Jag tycker -Bolls liksom går in och vinner några närkamper och skapar energi i laget. <coughs> eh, sen som matchen avslutas så så jag tycker faktiskt vi har kanske vår bästa period under några minuter eller en 3-4 minuter i tredje när vi får ner puckarna djupt, vi får fast dem. Vi gör det här 3-1 målet och där och då känns det ju som att vi kontrollerar matchen ganska bra. Sen tycker jag att eh, när Leksand får sitt 3-2 mål, det, det är ju lite av ett slumpmål, ett hopslag som går liksom en lobb över. Därifrån så är det ju Leksand som driver spelet och vi blir lite passiva. För många pass över centrallinjen som vi inte vi kan riktigt hantera. Och vi pratar mycket om det, liksom att de inte ska få spela där utan vi ska försöka hålla dem på utsidan. Eh, sen, som Kalle Össman där, ser ut som han skulle spela till NHL i, i, i fem säsonger och bara står och bombar in skott. Så att det är ju, som Kalle säger här, att ha en sån där spelare som är glödhet, det, det avgör ju den här matchen. Eh, tittar jag på matchen. Så tycker jag kanske att Leksand vinner rättvist. Jag tyckte de var lite bättre än oss idag. Eh, känslan ändå är ju väldigt, väldigt tom när man leder med 3-1. Det är klart att man vill ha den matchen med sig. Och vi har varit inne i en, en bra... En bra trend. Eh, jag sa till killarna direkt efter matchen att eh, det är också viktigt på något sätt att vi kommer ihåg vad vi har gjort. Även om det känns väldigt, väldigt surt och alla var jättebesvikna efter matchen så... I det långa loppet så har vi gjort många bra saker och det ska vi fortsätta bygga vidare på.